Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech. Med mig har jag Marcus Bäcklund, vd på Ericity. Marcus, välkommen. Tack. Och jag tänkte vi kan börja lite med, ni släppte er årsredovisning sent i förra veckan och jag tänkte kan vi börja med att prata lite om drivkrafterna bakom er organiska tillväxt om 40% och lite hur den har accelererat under året, var betydligt starkare i H2 mot H1. Ja, det var ju faktiskt så att inför 2021 så sa vi att vår ambition och målsättning under året skulle vara att under första halvåret H1 då, bygga och skapa förutsättningar för en accelererad tillväxt som vi förväntade oss under andra halvåret. Och jag tycker att det är stort att vi har mött det målet, nämligen att vi hade ju en lite mer försiktigare tillväxt under första halvan av 2021. Men där vi la då en plattform och grund för en helt klart accelererande tillväxt under Q3 och Q4 då, som vi ju förstås förväntar oss ska fortsätta då in på det nya året. Okej, utmärkt. Och nu i veckan och nu dagarna så har ni varit på utställningar tillsammans med er samarbetspartner Axis, som är en av världens ledande kameratillverkare. Kan du prata lite om det här samarbetet just nu och lite vad det är för typ av mässor ni ställer ut på? Vi har kameratillverkarna är ju en av fyra, kan man säga, strategiska partners som vi tycker är väldigt viktiga att samarbeta med, för att alla de här fyra strategiska partnerna har ju då access till på något sätt till kameror och kameraströmmar, och det är ju de här kameraströmmarna som vi förbättrar då med vår analys. De andra utöver kameratillverkarna är ju då enterprises, integratörer, distributörer och säkerhetsbolag. Men Axis är ju världsledande bland kameratillverkarna och därför är de ju väldigt viktiga för oss att samarbeta med. Och vi har, precis som du säger då, börjat att även göra en marknadsbearbetning tillsammans via mässor och på andra kanaler. Och det gör vi ju för att båda företagen, både Ericity och Axis, tillsammans skapar ett fantastiskt bra erbjudande som gör att det är varken enbart hårdvara eller enbart mjukvara, utan det är en tjänst egentligen. Det är en intelligent enhet som kan larma när någonting viktigt händer, inte bara leverera en dataström då. Okej, utmärkt. För jag såg att en av de här mässorna, det var på något som heter World Police Summit ni ställde ut med. Och kan du prata lite hur just poliskåren internationellt sett kan ta hjälp av era algoritmer? Vi har ju ett tydligt fokus på att bygga algoritmer och mjukvara för att skydda människor och tillgångar. Och inte, därför försöker vi hålla oss undan ifrån rena face recognition-applikationer. Men ska man skydda människor då det kan man ju till exempel göra genom att ha algoritmer som vi har utvecklat för som upptäcker våldsamt beteende, slagsmål eller att människor trillar eller på något sätt utsätts för fara. Och det är främst de algoritmerna och de funktionerna som polismyndigheterna runt om i världen är intresserade av då. Okej, bra. Så kanske ett exempel skulle vara om man har då en plats till exempel man tar i Stockholm, Sergels torg, att där finns det kameror
Och de här kamerorna kan då upptäcka om det skulle ske någonting som ser ut som ett bråk och på det sättet skicka vidare informationen. Precis så. Och vi har ju som alltid en väldigt hög pixelprecision eftersom vi kan, det räcker med en pixelhöjd på ungefär 20 pixlar för våra algoritmer att kunna dra sina slutsatser då. I och med att de är väldigt djupt inlärda. Och det här gör ju att man kan ha en kamera som täcker upp ett ganska stort område. Det kan vara väldigt mycket rörelser och stora folksamlingar. Och ändå så lyckas den här algoritmen då fånga upp ett våldsamt beteende. Och det är ju då baserat på den här pose estimation-teknologin, så att algoritmen förstår hur de olika kroppsdelarna då i det här sammanhanget, främst underarmar, händer, överkropp, men även ben då vid sparkar, så reagerar den blixtsnabbt på de rörelsemönstren. Okej, utmärkt. Och ni samarbetar med ett annat tyskt kamerabolag som heter Mobotics. Här skrev ni en nyhet nu i förra veckan. Kan du beskriva lite samarbetet med dem och vad det var lite ni meddelade nu i förra veckan? Ja, där har vi ju kommit, tror jag, ändå längre än med Axis. För att här är vi i det läget där vi gemensamt med Mobotics går ut nu i en global kampanj speciellt riktad till alla kunder som har en Mobotics-kamera installerad, och det handlar om flera miljoner runt om i världen. De går vi ut till med ett gemensamt erbjudande att ja, vad bra att du har en Mobotics-kamera, nu kan vi uppgradera den på ett väldigt enkelt sätt till en AI-kamera. Och du behöver inte ta några nya investeringar, utan du kan prenumerera på den här AI-uppgraderingen via en månadsbetalning till exempel. Okej, intressant. Och min nästa fråga är, ni gjorde ett stort förvärv förra året av ett israeliskt bolag med namn Agent VI. Bara kan stämma av lite, hur känner du att integrationsarbetet har gått, både tekniskt och operationellt? Jag tycker att det har gått bra. Man ska alltid ha respekt för stora... Det här var ju ett bolag som var ungefär lika stort som vårt. Så det var ju en omfattande integration som vi gjorde här. Och det ska man alltid ha respekt för. Jag tycker att det har avlöpt väldigt väl. Över förväntan bra. Vi är nästan framme i mål med den här integrationen. Jag tror att vi kommer att vara helt slutförda fram till sommaren. Tekniskt har vi kommit långt. Vi har integrerat plattformarna. Produktportföljerna är integrerade. Vi har fortfarande lite kvar på varumärkes- och marknadssidan att koordinera och integrera och uppdatera kunder och kundavtal och så vidare då. Rent operationellt så har vi börjat med att integrera säljteamen. Det har varit det viktigaste, tycker vi. Men även teknik- och utvecklingsteamen är fullt integrerade. Och då även säljteamen. Jag tycker att på det hela taget så har det här gått väldigt bra. Och de kulturella skillnader som det ju även finns i viss mån mellan Sverige och Israel, de upplever vi har snarare varit en tillgång än en belastning eller ett problem då. Okej, utmärkt. Och avslutningsvis så jag har gått ifrån att vara ett bolag med kontor i Göteborg till nu med förvärvet av Agent VI, så finns ni i Tel Aviv.
Och jag har noterat att ni rekryterar mer och mer internationellt. Hur känner du att det går med den här uppbyggnaden av en global säljkår? Ja, vi har ju öppnat upp en del nya kontor också sen efter förvärvet. Så att nu har vi en närvaro, fysisk närvaro på i sju länder runt om i världen. Och det som vi har gjort är att vi har byggt det här lite från top down då, så att vi har en väldigt erfaren chief revenue officer baserad i USA, och sen så har vi rekryterat och befordrat väldigt erfarna VP sales på de här respektive marknaderna. Det vi kommer att göra nu, då kan man säga att vi har skapat någon typ av säljbrovhuvuden på de här marknaderna. Så att det vi kommer att göra nu är att vi kommer att stärka upp alla de här säljkontoren med ytterligare rekryteringar. Lite mer juniora, key accounts och säljare. Men fortfarande tekniskt kunniga givetvis. Och sen så kommer vi även att bygga upp och utvidga säljstöds, det tekniska säljstödsbemanningen då på de här olika marknaderna och säljkontoren. Så att idag så har vi en salesforce om cirka 15 individer. Jag tror att under året här innan året är slut så skulle vi gärna se att den här styrkan har dubblerats. Okej, utmärkt. Marcus, tack för att du tog tid att ringa in hit till den här intervjun med mig, Rickard Engberg på Ekpans Bank. Ja, tack själv.